kommer någonstans i världen så förändras vi i förhållande till den miljö vi hamnar i. Men med Herman Lindqvist är det faktiskt så att han förändrar världen. Mm. Och det är säkert. Världen rättar sig efter Herman Lindqvist. Jag tänkte fråga dig så här. Vad hände egentligen 1968 när du kom till Prag? Du var på semester i Wien, va? Ja. Ja. Vad hände då? Ja, så krockade jag bilen i Wien och då åkte jag tillbaka till Prag där jag bodde. Ja. Och samma kväll kom ryssarna och invaderade alltihopa. Ja. Det ser ni. Ja, det var så. Det är Herman Lindqvist.